Nej, se om, har du en flash en på dig? En 2. Ja, jag har den. Se om du kan få den så att den landar här någonstans. Förstår du? Men han kan sitta i bögvinkel och kolla på det. Det är det. Kolla den! Tre stycken! Oh, nej, den ramlar ner. Oj! Jag är oskyldig.